Nu ska vi snacka om en växt som väcker känslor hos många av oss. En växt som många har sett. Den är otroligt vacker, men ställer tyvärr till det rejält för vår svenska flora. Blomsterlupinen. Visst ser den fantastisk ut med sina färgsprakande spiror längs vägkanter och ängar. Men bakom den vackra fasaden döljer sig en av våra mest problematiska invasiva arter. Och jag ska visa dig hur du kan bekämpa den på ett smart sätt utan att slita ut dig i onödan. Vi måste börja prata om sopsäcken. För du har säkert också hört att man måste lägga de här rackarna i en sopsäck om man överhuvudtaget ska börja bekämpa dem. Ja, det är ju självklart. Ja, precis. Men hur många sådana här stora lupinplatser får egentligen plats i en sopsäck? Alltså grejen är att sopsäcken, dels kan det vara ett hinder för er som vill bekämpa lupiner att överhuvudtaget komma igång för att det verkar så krångligt. Sen är det krångligt, det tar jättemycket tid och energi i anspråk att göra det här och du måste åka bil. Dessutom, om du inte riktigt vet vad du gör, om du lägger lupiner med mogna frön i sopsäcken, så riskerar du att sprida lupinfrön längs vägarna om det är litet hål i sopsäcken eller om den inte är sluten. Och det har hänt på många ställen. I den här videon ska jag berätta för dig varför du oftast inte behöver sopsäck och hur du istället kan jobba mycket smartare. Skitsnack, det tror jag inte på. Ja, vi ska se! Så varför är lupinen så problematisk? Jo, blomsterlupinen är en nordamerikansk art som kom hit som trädgårdsväxt, men har tyvärr sedan rymt ut i naturen och sprider sig nu aggressivt. Problemet är att den i Sverige saknar naturliga fiender. Vi har inga specifika insekter eller djur som äter den i tillräckligt stor utsträckning och den erbjuder dessutom ganska dåligt med nektar och pollen för våra inhemska pollinatörer. Den stora faran med lupinen är att den kan bilda täta, höga bestånd på näringsfattiga marker som annars skulle vara hem åt konkurrenssvaga ängsväxter, som i sin tur är livsviktiga för en mängd insekter, fjärilar och fåglar. Tänk dig en artrik vägkant full med prästkragar, blåklockor, kärblomster, käringtand som helt plötsligt bara består av ett stort lupinhav. Det är därför det är så himla viktigt att vi faktiskt börjar agera mot lupinen. Här sitter man i ett hav av skitväxter där, knylhavre och skräppa, nässla, lupin. Ja. Men här på sikt skulle det gå att få rätt fin ängsflora om man bara börjar slå. Här kommer det en mördarsnigel på pappret också bara för det här, på tal om invasiva arter. Eftersom lupinen ofta kan vara spridd över stora ytor är det sällan realistiskt att utrota varenda planta. Istället måste du jobba smart och prioritera. En av de viktigaste grejerna då, det är att jobba utifrån och in hela tiden. Lupinen är flerårig. Det innebär att om du bara klipper av plantan så kommer den att komma tillbaks nästa år. För att bli av med den långsiktigt så måste du antingen skada plantan upprepade gånger under säsongen, gräva upp den med rötterna och se till att stoppa fröspridningen. Det här kommer några smarta tips att bekämpa lupinerna beroende på hur långt den har kommit i säsongen. Alltså det bästa är att komma igång redan tidigt på våren. Lupinerna kommer upp ganska tidigt. Deras blad är väldigt lätta att känna igen. Och dessutom så är marken oftast lite mjukare på våren. Sådana här små plantor som ännu inte har fått stor pålrot, de är enklast att ta. Man sitter på knä och så jobbar man med en liten bladhacka, tycker jag är det bästa. Och bara hugger ner så här framför plantan. Bänder upp. Ja, och så fiskar man bara upp plantan så här. Nej, tack. Är marken riktigt mjuk så kan du till och med bara gå med en trädgårdsspade. Men när det är lite hårdare som här så kan det också en vanlig spade funka som är lite spetsig. Hugga ner. Bryta upp. Fiska upp med roten. Sopsäck? Nej, tack. På äldre, lite kraftigare plantor så är spade i princip det enda alternativet. Sätt ner spaden, använd en spetsig spade, ergonomisk och fin. Sätt ner den ett par decimeter från plantan. Hoppa ner den ordentligt. Och sen så får man liksom verkligen komma ner. Och så får man bända upp. Ofta hörs det ett litet plopp när plantan släpper. Så.
Och vill man kan man ju gräva upp 10 så här plantor och sen går man och fiskar upp alla med rötterna, så måste man inte hålla på och lägga ifrån sig spaden hela tiden. Och då är det så att man vill få upp det mesta rötterna. Om det bara blir små rötter kvar, de brukar aldrig bli nya plantor. Men när det är kvar för stora rotdelar, då kan de bli nya plantor. Men det är ju inte hela världen, för man kommer ju alltid tillbaka nästa år ända tills det inte finns några lupiner kvar. Och när du har grävt upp plantorna då, så kan du ju bara slänga dem på marken. För en uppgrävd lupinplanta, den har 0 chans att överleva. Den kommer torka ut och dö. Och det finns inga frön på den här som kan sprida sig. Så det är 0 risk. Och här har vi ju en kompost också. Och jag vet att här har vi hållit på att kämpa med lupiner massor. Och här har jag begravt mängder med färska lupinplantor i stora lager. Och det har gått jättebra, finns inte en lupin där. Skulle någon möjligtvis ta sig med roten igen, så är det ju bara att gå och rycka lite i den om man ser att man lever och att den lever, och lägger man den överst på komposten igen. Klart. Den allra bästa tiden att slå lupiner för att hindra fröspridning är när den står i full blom men inte har några fröskidor här nere. Då har nämligen växten lagt så mycket av sin möjlighet av sin energi på blomningen och roten är som svagast. Du kan självklart fortsätta att gräva upp lupinen även när den står i full blom. Det bästa sättet att bli av med en lupinplanta är alltid att gräva upp den med rötterna. Där kom ploppet. Där har vi rötterna. Sopsäck. Nej tack, det går bra utan. Och poängen är, om inte plantan kan bilda några mogna frön, vilket den inte har energi nog att göra i det här fallet när det inte finns några fröskidor, ja, då kan du bara lägga den på tork så. Den kommer dö. Ja, nu är vi lite senare på säsongen. Nu har lupinen börjat bilda små fröskidor här. Men de är fortfarande spröda när jag bryter dem. Och de har knappt några synliga frön i sig. Om du gräver upp plantan nu och tar upp den med rötterna, då kommer plantan vilja dra den sista energin till att mogna de här fröskidorna. Den suger energi från rötterna, från skälken, från bladen, och faktiskt om den ligger torrt och fint så kan den hinna få mogna frön här. Men inte om man klipper av den här. Så länge de här fortfarande är spröda så ingen fara för fröspridning. Så när blomklasen väl är klippt, då är det fritt fram att gräva eller slå lupinen. Vill du ha sopsäck nu då? Nej, faktiskt inte. Tråkigt, eller hur? Och, alltså det är ju nu man verkligen börjar tjäna på att inte använda sopsäck. För att det krävs inte så många sådana här plantor. De är gröna, tunga och lite jordiga. De fyller snabbt upp en sopsäck och det är helt onödigt arbete. Bara släng den och låt den torka. Här är vi ytterligare lite senare på säsongen nu, och när jag tar en fröskida längst ner, de är alltid mest mogna längst ner, bryter, känner att det inte klickar. Om jag öppnar den så börjar jag se att det är tydliga frön i. Alltså det är då man faktiskt klipper av. Så när plantorna kommer till det här stadiet, klipp, och nu behöver jag faktiskt en sopsäck. Ja! Ja visst, härligt va? Så! Fortfarande finns det faktiskt ett sätt att slippa slänga alla de här i sopsäcken. För att har man ett stort område med lupiner så är det ju även bara klippa de här och slänga i sopsäcken bygger upp ganska mycket vikt. Låt säga att det här är ett område då, så försöker vi gräva upp och se till att de absolut inte frör av sig utifrån och in, och sen börjar man komma in i det täta beståndet, och då vill vi kanske inte att de ska frö av sig här närmast där vi inte har några lupiner. Och då kan jag faktiskt bara slå av det här med lie till exempel. Och sen flytta in all biomassa, alltså hela plantorna, längre in i området och bygga upp en kompost där. Och lägger de dessutom ganska tätt i komposten, då är det i princip nästan riskfritt att de får några mogna frön, för de kommer mer ruttna snarare än att mogna. Och skulle det vara någon som mognar längre in i centrum på området så är ju inte det hela världen. Så det bästa är att få av det här innan de börjar få
fröskinnorna börjar bli svarta och börjar dråsa frön. För då är det inte kul att slå med lie, då måste man klippa av dem försiktigt. Så nu slår vi det här med lie och sen bygger en kompost lite längre in i centrum av kärnområdet. Ja, och som ni ser så går ju det här ganska fort faktiskt, och man får göra det här med vilket verktyg man vill, även om jag förespråkar lien. Den är tyst och härlig att jobba med. Och är du osäker så börja och gör någonting i alla fall, hellre än inte göra någonting och bara ge upp, och börja utifrån och in mot mitten hela tiden. Se till att det inte skapas några mogna frön. Så man ganska snabbt inser, om vi ska börja fylla det här med sopsäckar, det blir ganska jobbigt och mycket jobb att köra iväg sopsäckar och fylla dem istället för att bara dra ihop det här till en kompost in mot mitten. Vi hinner slå otroligt mycket mer lupiner om vi inte håller på med sopsäckarna. Nu är vi i ett läge där sopsäcken kommer vara din bästa vän. För om lupinerna har börjat få såna här svarta fröskidor, då är det mogna frön i. Då är det väldigt viktigt att försiktigt klippa med sekatör eller sax. Så. Om man då tar en sån här mogen fröskida och klämmer sönder och ser att det trillar ut svarta, runda, glansiga frön, ja, då har vi frön som verkligen är grovbara, och de vill vi inte ha ut i naturen. Så de slänger vi i en sopsäck, tar med hem och ser verkligen till att det inte är något hål i sopsäcken nu, så vi sprider dem till något annat ställe, för då har vi gjort en riktigt dålig gärning. Om lupinerna ser ut så här, man ser att de är liksom som spiraler så här, de är ihopkorvade, så här blir de när de redan har släppt sina frön. Så det här är en lupin som vi är för sent ute på. Och här har vi ju säkert sett att det är 5-10 frön i varje skida. Så är det ju minst 1000 frön som har ramlat ner från en sån här lupin. Det är inte hela världen om det händer in i ett område i mitten där det redan finns massa lupiner. För där gör det redan det. Men vi ska se till att det inte blir så här på enstaka lupiner ute i kanten på områdena. Utan där är det viktigt att ta bort de här innan fröna släpper sig. Ja. Och om de redan ser ut så här, då kan det vara så att det i toppen fortfarande finns kvar några stycken med frön som inte har släppt, för de mognar ju nerifrån och upp. Då kan det ändå vara värt att klippa av dem och slänga dem, men om alla frön redan är släppta, då kan man ju i princip behandla de här som när de blommade istället. Bara fokusera på att gräva upp plantan och så. Det är bara att man vet att man har 1000 frön i marken från årets frösläpp. Och troligtvis ännu mer från förra årets. Men så här ser de då ut. Mogna lupinfrön. De har som en inneboende, vad ska man säga, fjädringskraft i sig. Och det är för att den ska sprätta iväg frön. Alltså när man klämmer den så här så vill den liksom där. De skjuter iväg fröna. Jäklar, så är det. De drar iväg 2 meter bort där. Så de spräcker sig själva med en liten explosion som gör att det snärtar iväg fröna. Så alltså, tänk frön. Inga frön som är mogna eller kan mogna, ja då behöver du ingen sopsäck. Har du mogna frön eller frön som potentiellt kan mogna, i med dem i sopsäcken. Och se för Guds skull till att inte sopsäcken går sönder och läcker ut några frön längs vägen eller någonstans, utan inte är brännbart bara. En död uttorkad växt utan några frön på kan ju inte sprida sig. Enkelt, eller hur? Så att bekämpa lupinen handlar om att vara smart och strategisk. Och genom att förstå lupinens livscykel kan du göra rätt åtgärd vid rätt tid. Och på det sättet kan du spara massor av jobb och få mer uträttat på samma tid. Och ta det liksom inte an ett större område än vad du mäktar med. Utan börja med ett område där du tänker att det här kan jag klara av. Börja utifrån och in.
Tänk att det tar flera år, det tar många år. Men också vilken enorm tillfredsställelse det sen är när du känner att du börjar få kontroll över lupinen snarare än tvärtom. Det är faktiskt en magiskt ögonblick. Och det är det här vi jobbar för och vill värna. Alltså riktig äng med riktiga svenska ängsväxter. Det här hade precis lika gärna kunnat vara ett stort lupinhav med en helt annan skötsel. Så nästa gång du ser en lupin, tänk efter. Vad är det för stadium? Behöver jag verkligen sopsäcken? Glöm inte att gilla, dela och prenumerera om du tyckte videon var hjälpsam. Och berätta gärna om dina lupinbekämpningserfarenheter. Ta en sopsäck. Ja, Ta precis. sopsäcken här. Ta en sopsäck. Alltså, och när man grepp... Sopsäck! När du har grepp...